Och några käftsmällar mot varghatare blev det också. Ja, det blev det. Mm. Det tycker jag vi kan fortsätta med. Herregud. Hela den här grejen liksom. Försöka... Alltså, rödluvan och vargen är inte så hemsk. Så hemsk är det inte. Och någonstans så får man väl liksom titta så här. Liksom, har varg dödat svenska barn de senaste 100 åren i alla fall? Och sen när skulle varg vara i tätbebyggt område och jaga småbarn, som jag såg en insändare idag i Falukuriren som var det var som var skrivet på 1800-talet liksom, helt rabiat. Och då tänker man så här liksom, de här människorna, det är, antingen så är det något genuint felprogrammerat i huvudet på dem. Det kan ju alternativt vara känslomässigt och på alla sätt och vis liksom retarderade, vilket förmodligen är sanningen då liksom. Är man efterbliven så, men det finns ju hjälp också att få. Så vad heter det, om du känner så här att bara jag vill ut och mörda en varg, om du känner det genuint i ditt hjärta så här, då ska du ta kontakt med öppen psykiatriska mottagningen på din ort. Och så kommer de prata med dig och så kan ni sitta ner och så ska du få hjälp av en kurator för den här irrationella rädslan för ett vilddjur. För det där är en manifestation av din skräck för det okända och din egen okunnighet. Det är ingen fara, det är inget farligt. Det kan leda till depression, det kan leda till psykos i förlängningen. Men var inte rädd, och den här skräcken, den kommer inte utraderas om du röstar på Sverigedemokraterna. Nej. Och den kommer inte utrota som du skjuter vargar. Ta det lugnt. Ring upp en psykiatriska så kommer du få hjälp.